Hej, bara för att knyta an till tidigare fråga. Du berättade att ni skulle ändra utseendet, att den fungerade nu med ikonerna, att ni skulle göra en del förändringar. Stämmer bra. Och ungefär vad är det för behov som ni försöker uppfylla med den förändringen? Det vill säga, vad är det med åstadkomma? Jag får det vara roligare att använda, helt enkelt. För det... tidigare fråga var ju att vårdnadshavarna måste veta vilken knapp de ska klicka på. Så det, är det det ni försöker adressera? Eller helt nej, andra? I vårt fall så är det bara personal och elever som går in den vägen. Vi håller på med inloggning för vårdnadshavare med, men de kommer komma in en annan väg via vår e-tjänsteportal istället. Okej. Känner ni igen er i varandras resor? Har ni stött på samma problem? Du nämnde ju egentligen inga problem. Nej, det har faktiskt gått förvånansvärt enkelt för oss. Det största problemet som sagt har varit att få användarna att verkligen försöka använda det här då. Man har ju mailspammat en hel del, men det har gått trögt ändå. Men det börjar släppa nu som sagt. Mm. Det här med att komma igång och att användarna hittar, är något ni känner igen från Helsingborg också? Eller? Ja, fast vi gjorde ju så att man kom inte åt något system. Så vi har lagt det via skolportalen, så ja, det kan man ju i och för sig göra. Men vi har stängt en del bakvägar efterhand. Vi har inte stängt tillräckligt allt, men vi har gått ut och meddelat att nu går det inte att komma in på den gamla vanliga frontenadressen eller bakvägen in i Unicum, utan nu gör vi så här. Och sedan står det ju de fritt rent pedagogiskt hur man vill använda det. Men det, vi har låtit det bli själva ingången till våra system. Ja, vi har några mer funderingar. Ska vi ta den först, den frågan först? Jag tänkte på Office 365 och GAFE. Har ni tagit någon skolfederation mot det också? Nej, det har vi inte. Varför då? Vi håller fortfarande på med intern diskussion om vilken väg vi ska gå. Det är inte avgjort än riktigt. Okay. Men vi håller på. Och vi kan säga att hade det varit möjligt så hade, för det är många som jobbar med GAFE i Helsingborg, vi har det som ett av systemen. Men där handlar det ju om att få i så fall då Google att alltså skriva avtal både kring attribut och att få dem att ansluta sig till skolfederationen, för det är ju en förutsättning. Så lyckas vi med att knäcka den lilla nöten, där kan vi nog behöva vara många i det här landet som får hjälpas åt med. Men det kan väl vara en bra vision, tycker jag. Jag hoppas att jag kan stå här nästa år och berätta att nu når man även de här systemen. Men det handlar ju helt enkelt om de som tjänsteleverantör. Vi kommer tillbaka till den frågan lite senare på eftermiddagen, för att vi har noterat att just Office 365 och GAFE är flera som säger här nu. Så att hur ska det hanteras? Det känner jag att det är den största frågan för oss. Mm. För jag menar, kan man inte komma åt GAFE eller Office 365 i skolfederation, då faller ju en del av federationens... Ja, så ladda tanke. Upp till eftermiddagen så tar vi den frågan ordentligt. Okay. Också. Tackar. Och jag kan tipsa om en liten genväg då, som vi faktiskt ändå har gjort. För det är ju fullt möjligt att till exempel ifrån Unicum lägga en direktlänk in i GAFE. Så att du, när du är inne i Unicum och har gått in den federerade vägen, så kan du klicka på länken. Då får man givetvis, behöver man logga in sig igen. För det är ju det man slipper om det ligger innanför federationen. Men är du inloggad i GAFE och inloggad i Unicum, så kan du förflytta det däremellan. Mm. Så en sista fråga innan vi bryter för kaffe. Det jag upplever för våran del, det är att vi har ett problem att få till basfunktionen i form av ett... fungerande AD eller metakatalog. Det är en jäkla massa bekymmer runt det. Har ni haft några sådana bekymmer eller var det klockrent från början? Vi kanske har haft tur hos oss, men ja, eller så hade vi duktiga konsulter. Jag vet inte vad det berodde på, men vi hade inga som helst problem. Och vi hade från början väldigt stora problem, för att man jobbade olika på de olika skolorna i de olika verksamheterna. Skolassistenterna riggade lite olika per capita på olika ställen. Men det där problemet uppdagades redan 2008 egentligen, när vi skulle börja ha en integration mellan elevadministrativt system och Unicum, som var det första upphandlade systemet där. Så då var man tvungen att börja rensa och tvätta och hålla på. Men det har varit ett kontinuerligt jobb. Men i dagsläget så allting fungerar ju väldigt, väldigt mycket bättre idag. Det har också varit tack vare att vi faktiskt har gjort de här sakerna. För vi har varit tvingade och IT-enheten har tvingats sätta sig och titta på att vi håller oss till vissa standarder och att det ser ut på ett visst sätt för att det ska tekniskt fungera. Mm. Det har vi fått på köpet. Jättebra, tack. Ni kommer tillbaka till frågepanelen som vi har efter nästa pass då, precis innan lunch. Så att, tusen tack alla. Vi bryter för kaffe och ses här 10:50 igen.